där ingen vill bo. Jag kommer hem ibland, det är ett ensamt land. Jag börjar vänja. Dag 3 på Spanien-touren. Och nybana idag igen, Lauro Golfklubb. Ja. Yeah. Nytt för mig. Allt är nytt. Ja, just det. Alla banor är nya. Grosshandlare Andersson fyller år idag. Så vi har sjungit vackert för honom. Och Harry Brandelius tackar vi för. Ja, precis. Och som present får du spela på 10. Ja, och handicap 10 som du vill ha. Ja. Så det är alla nöjda, glada, Victor. Ja, det får man säga. Ja, så är det. Vad har du gjort med Magnus en natt för den morgonstass som han har upp till i luften? Det var inget av denna väg. Ja, nej. Sånt skulle jag säga. Jag kör den här låten, du vet. Ja, det är bra väder då. Idag spelar vi på Lauro för första dag. Hål 16. Och Magnus har lärt sig slå drive igen. Kommer på fakturan av Viktor för lektionerna. Ja. Han leder mig så mycket egentligen. Borde vi låta honom sjunka till sunken och sen hjälpa honom. Ja. Ja, fin bana. Inga engelsmän. Skönt. Ja. Grattis Mange, 50 år idag. 50 år? Ja. Så lätt var det att fixa hotellrum på golfklubben. Mm. Det gick snabbare än man trodde det här sista året. Sista året känns bara som... Man säger det att det går fortare i slutet. Ja, fortare och fortare. Ja, nej. De hade stängt poolen vi skulle vara i. Men Wolf fixar en ny pool. Ja. Han sa vi har bokat en vecka här och vi har en kompis som fyller 50 år. Så då fick vi tillträde idag. Alldeles utmärkt. Ingen över? Nej, jag är nöjd. Ja, Mange, hemma säger de har gnistrat över att det är varmt och 30 grader. Varmt och 30, ja. Men nu har silvret tickat upp till 34. Ja, lite lagom och så kommer det in lite vind med nu då. Så tur som vi har. Så poolkanten är timme nu, så nu är man ju lagom på G nu. Laddas för lite golf. Och banan? Banan har varit kanon. Grinerna har varit suveräna. Det är väldigt bra skick. Ja. Ja, poolkanternas kamp. Det är Magnus och Viktor som verkar göra upp om det här. Precis. Magnus, han låter lite. Vad är det, Victor, tror du? Nej, det är gonorren. Gonorren. Det är inte något han har fått, utan det är något här omkring. Ja. Så är det. Ja, Magnus, ja. Varsågod. Åh, den är bra. Den är klar. Den är klar. Jag vill lägga den i höger hålkant. Nej, lägg den i hålet. Jo! Nej. Nej, vilken jävla fittgrin. Ja, Magnus har ryckt. Han är två bättre än sitt handicap. Före Wolf, rundsladdar i botten. Nej, nej, nej. Ja. Jävel! Han har ändå tur att toppjäveln stannar där. Ja, luktar sänkning. Wolfen behöver få upp den här. Känslor. Och putt, den är klar. Gå i då! Ja! Grosshandlaren och nyblivna 50-åringen Magnus Andersson piskar in paret. Offensivt. Landar den vid pinnen. Tuffa Viktor alias Junior.
Bra golvslag. Upp då! Ja då! Ja. En pippi. Lite liv i den här banankroppen. Ja, lyssna inte för mycket. Han har sån här idrottsdag idag. Banankropp. Ja, vi pratar med... 70. Du och jag har 60. 60-70. Ja, 65. 65. Ja, då ska jag vara offensiv också. Ja. Dra en lobbet här nu. Ja, det vill du ha. Fara eller varandigt. Fara varandigt. Magnus Grosshandlan, ANB AB. Patronen Andersson. 50 år idag. Sätter upp den här för att rädda paret. Han spelar så bra golf om mig. Hemma. Andersson, du är lite gladare den här ronden. Tänk att spel kan vara så jävla komplicerat. Alltså. Ja. Det är ju inte så. Det är som kvinnor. Ja. Säger en sak, gör något annat och vill det tredje. Ja. Hårbogey. Tar ett hål. Du hade velat ha en gonnorre. Jag hade velat ha en gonnor, men Mange har ju redan sett gonnorren. Ja, just det. Ja, det har blivit kväll i den Anderssons rungska och Wolfsvägen ner. Rungska. Men idag är det friskvård och idrottsdag. Mm. Viktor, behöver någon som följer med om du är rädd att springa ensam när det är mörkt? Jag kan inte röra för att springa. Ja, precis. Absolut. Ja, nej, det är, men han är alltså en domare. Stor respekt, Viktor. Både för att det du gör och att vi inte behöver följa med. Nej. Mange. Ja, födda på 60-talet. Ja, vad gör vi då? Vi kör sportdryck. Sportdryck. Detta inslag är sponsrat av San Miguel. San Miguel. Yeah. Och grattis till sänkningen. Tackar. Ja, vilken grym dag jag haft. Så jävla skönt. Vad är moment att 36 hål igen? Och mer sänkningar. Ja. Antingen bollen i vattnet eller Annika. Ja, det förstår inte människor hur underbart det kan vara. Onat, det ska vi ha snarkfritt, luktfritt. Ha det gott. Ciao, ciao. Ja, avslutningen på en fantastisk dag. Som vanligt en dålig avslutningsrond. Lyft och knyter andra platser. Grosshandlaren vinkar åt. Magnus har spelat otroligt bra. Har nu chansen att avsluta med en birdie och då kommer även Lennart Svan bakom att stämma in och sjunga. I med här nu. Jävla fitt spel. Så kriterad jag blir. Är den klar? Ja. Grosshandlaren. Helvete. Ta minst 4 timmar gå hem. För Magnus, grymt bra spelat, grattis. 39. Du kan gott ligga kvar lite. Ja, men jag får ju 3 poäng. 40 då blir det. 40. Hämtar ni mig imorgon? Ja. Nu kan vi hjälpa farbror. Vänta, ska vi sätta flagga i. Tack. Tack. Oj. Ja, tack. Bra jobbat, Magnus. Gott. Riktigt kul. Grattis. Tack. Ja, lite män visar känslor. Ja, absolut. Ja, ni fick inte sjunga Lennart. Nej, det är trist. Nej, Anker var det just där. Och nu snor Viktor min boll också. Eller skulle du ha den för att... Jag tar tillbaka. Du hittade inte den fina jag slog. Sätter du så vi kör i C-dur. Ja, bra. Det är jag må han leva, jag må han leva, jag må han leva ut i 100 år. Ja, visst ska han leva, ja, visst ska han leva, ja, visst ska han leva ut i 100 år. Ett fyrfall lev för Magnus som är egentligen i Sverige, tror jag, fyller 49. Men här fick han bli 50-åring så vi skulle ha tillgång till poolen. Han lever, hipp hipp. Hurra, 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 hurra.
Holmsbergen. Tack så mycket. Tack så mycket. Vackert också. Vad är det här? Vad är det vi ser här? Ja, det är den närmaste birdie. Kanske Runne kommer då. Magnus, du trodde inte det var min börd, utan... Nej, det är smygan, det är min bror. Hur kommer det sig? På resan. Ja. Kan du förklara för dem som inte förstår, Viktor? Nej, smyga, han gör inget väsen av sig. Inleder första dagen med att sänka sig. 23-24 poäng på första nio. Men han har liksom inte... Han har inte gjort något sken av att det har gått bra. Nej. Och nu så träffar han ju smygan två. Ja, nu är det sköning. Ja, hur tycker du Viktor? Skål, kompis. Skål. Ja, jag tycker han låter som han är lite bitter han med. Faktiskt, sådär. Ja, han dricker bitter lemon. Bitter lemon. För att kunna springa ikväll. Nej, det är GT all in på balkongen. Ja, här sitter man. Känner sig som Tony Rickardsson. Ja. Jag är inte bitter. Jag har 17 slag, jag har 20 poäng hit och 4 streck. Tycker inte Andreas för att vara så bitter? Han är på tvåsiffrigt. Det var han inte i fjol den här tidpunkten. Jag har 21 poäng, inget funkar. Jag kan inte slå mina driver, de går bara 250 rakt. Jag har slagit alla puttar vid sidan om mig, jag har inte mer 21 poäng. Och själv fick jag 3 slag här och 13 poäng har träffat träd och rötter ut. Så det är en underbar då helt enkelt. Så är det. Och Tommy Magnusson är förbrukad. Tommy Magnusson. Han har ändå varit en god vän idag. Jag har mina mullar kvar. Så är det. Nej, det är kul när du spelar. Nu kommer en spanjor i blå långbyxor. Jag kanske har skadat som självstraffningsteknik imorgon. Som kallingar på. Ja, just det. Nej, det är trevligt. Men spelet måste bli bättre. Och vi dopar oss en riktigt god gin tonic. För det är idrottsdag idag för mig och Magnus. Viktor springer och vi tränar på annat. Magnus, jag vet inte om jag och Viktor ska skratta eller gråta. Nej. Det är underhållande att se att... Jag tycker att det är kul när det går bra för människor. Ja. Speciellt andra. Han är svåra att rucka här kylen. Ja, han är stabil. Han är tur att Tommy med, annars hade det inte varit samma resultat. Nej, det är när tveksamt nästan en fyrboll även. Ja, men nu byter vi spelform. Magnus är tormästare 2018. Men nästa år när han har sitt riktiga handikapp 7, då kommer det att se annorlunda ut. Ja. Här har vi livesång, det är sådana tjänster man ska äta här också. Kan du hålla upp den här så är det som att det är din Victory, så får vi se sådana här. Jag tackar mina medspelare som har stöttat mig och inte psykat mig, servat mig med vätska hela veckan. Det tackar vi för. Grattis Magnus. Tackar. Grattis. Jag har ett jobb där.